Hej kära vänner, nu är det dags att ännu en gång ta upp ett problem i vårt samhälle. Jag tänkte berätta om en grej som har inträffat idag. Jag har en god vän som är i 80-årsåldern. Och vi har känt varandra i 20 år ungefär. Sen 91 eller någonting. Jag vet inte. Men i alla fall. Och jag tänkte, han är lika ensam som jag, så jag åker och besöker honom. Idag när jag kom till honom så var han ju helt förstört i sin psyke. Jag frågade vad som hade inträffat. Han bor i den här utsatta området i Växjö och bott i många år. Och sen berättade han att han är orolig för att han inte kommer att ha någon bostad så småningom. Och poängterar nu för att han är i 80-årsåldern. Han är en gammal pensionär. Han har slitit bra i sitt liv. Och då frågade jag, vad är det som är inträffat? Är det inte ekonomiskt? Han har ju sin pension och han visade mig då att han har ju fått specifikation att utbetalning av pensionen nu 18 som gick. Att han skulle få en viss summa. Och det här summan stämmer inte överens alls med det som sattes in på hans konto. Då frågade jag honom, varför fick du just denna månad så lite pengar? Och det visste han inte om. För att han i vanliga fall alltid får ju samma summa på sin konto. Och då sa han att nej, han har inte fått utbetalt sin bostadstillägg som det heter. Och vad heter det? Men att förtydliga det här berättelsen som var jag där några dagar innan. Alltså jag var ju idag och sen då ett par dagar innan var jag också och besökte honom. Och då ville han att jag skulle köra honom till Försäkringskassa i Växjö för att där hade de ju tidigare sin pensionsmyndighet sin mottagning och då ville han att han skulle prata med dem för att några dagar innan det att jag kört honom så har han ju även varit där och förklarat att han är så pass orolig för sin hyra. Men då har han ju blivit lovat om 2 dagar att pengarna ska vara på konto, vilket han hade inte alls fått. Och då var han ju tvungen att åka med mig och se vad som hade hänt, för pengarna var ju inte på hans konto. Ja, då har de ju kört iväg honom. Han fick åka buss, stackars, han har ingen bil och Johan åkte med mig denna gången. Och sen det är massa lovord och så vidare, det skulle redas ut. Och idag när jag kom då, det har ju gått en vecka ungefär. Men några pengar har fortfarande inte kommit på hans konto. Och då sa jag det till honom, visa mig den här specifikationen, pensionsutbetalningen. Och han visade mig, och det stämde väl att på den här utbetalningen så stod det ju 13 000, vilken han hade aldrig fått. Han har inte fått ens hälften. Så om man räknar bort den här bostadstilläggen. Jag själv tyckte det var märkligt och då åkte vi till Samarkand idag och han ville ju kolla på sin konto om det är någonting som har kommit de närmaste timmarna. Men när vi kom till Samarkand han tog ut kontodraget, men det var ju samma sak. De har ju fortfarande inte betalt i han. Och som ni förstår så är ju månaden slut och hyran ska redan varit inne för bara en dag sedan. Och ja, han var ju besviken och ledsen och orolig för sin boende som gammal. Och då sa jag till honom att Försäkringskassan hanterar inte de frågorna längre. De har ju haft pensionsmyndighetskontor där tidigare. Men nu har ju de flyttat till bredvid Vidingehem så att jag kan ju visa dig i alla fall var de ligger. Så jag körde ju honom dit och visade honom var kontoret ligger till pensionsmyndigheten. Och han var ju glad i alla fall att han fick reda på att de ligger ju där. För att om den här kvinnan på Försäkringskassan eller vem han hade träffat skulle hjälpa honom så skulle det vara som bara samma hyckleri och tiden skulle bara gå. Men i vilken fall som helst så satt vi hemma hos honom
Och då visade han med en räkning som han hade fått, som han hade inte alls räknat med. Då har han ju fått en sjukvårdsräkning. Att han måste betala 700 kronor. Och när jag tittade på den här räkningen så stod det där att det var ju från röntgenmottagning. Han skulle röntga sin rygg. Och jag frågade honom, vad hände med din rygg? Du skulle ju röntga. Varför gick du inte dit eller avbeställde tiden så att du inte får den här räkningen? Alltså först som främst så sa han ju att jag inte hittat brevet för efter en tag i min brevlåda. Men vad heter det? Jag har inte ont i ryggen, sa han. Ja, då frågade jag honom, men vad fan, det här är ju en remiss som är skickat från din ordinarie läkare att du skulle ju, vad heter det, undersöka din rygg på magnetröntgen. Då sa han, nej, jag hade faktiskt problem med prostata men jag hade inte med någon rygg. Så att oavsett vad som hände så är det meningslöst. Hade jag hittat brevet så hade jag avbeställt tiden. Men varför ska jag röntga min rygg? Jag tyckte att han var själv förvånad. När jag inte har problem med ryggen, jag har ju problem med prostata, sa han. Då sa jag till honom, fan ring till dem. För att din läkare måste ha ju, antingen har han skickat till fel patient eller så har han ju skickat fel remiss åt dig. Och det skulle han göra på måndag. Men när jag lite själv tänker så, för inte så länge sedan så bytte jag min vårdcentral. Jag hade en vårdcentral i Växjö på Söder. Och jag, vid ett tillfälle när jag själv varit sjuk och gick ju dit, vet du, så skulle de också skicka någon remiss åt mig. Ja, då upptäckte jag när jag kom hem så upptäckte jag att på den här remissen så stod det att jag skulle vara i Stockholm, men jag bor ju inte i Stockholm. Så jag blev lite förvånad, så jag åkte ner till vårdcentralen. Och så tittade jag och pratade med sköterska och gick ju in på sin data och kollade där. Då hade det visat sig att jag har fått fel remiss från fel patient. Eller ett annat patientremiss. Och nej, jag skulle inte vara i Stockholm då. Men hade inte jag gått dit och kollat upp detta, vet du. Och hade jag bara satt mig på en tåg eller hade varit en rik man och gjort på det viset så hade jag varit i Stockholm och bara stått på centralen och inte hade utrett någonting om mitt liv. Och det förvånar mig inte alls att så fungerar vår sjukvård idag. Vad heter det? Men jag hoppas ju i alla fall att den här mannen kommer få en rättelse med det hela. Först och främst så tycker jag inte att han ska betala de här 700 kronorna från den magra pensionen som han har på 13 000 kronor. Tillsammans med bostadstilläggen när hyran är då på 6 000 som min. Och då rådde jag honom att han skulle ringa. Eller att han skulle ringa eller besöka sin vårdcentral och förklara hur det gick till. För som främst så har du inte hittat det här remissen. För efter att tiden har gått ut för undersökning på det här mottagningen där de har skickat det. Och det andra är det att du har inte problem med någon rygg. Utan du har ju faktiskt problem med prostata. Och då får de ju skicka en remiss att du ska undersöka din prostata på sjukhuset och inte ryggen. För jag menar det är ju meningslöst att de håller på så här. Det andra är det att det får ju sjukvården reda ut, vet du. De får ju ta bort den här räkningen åt dig för att det är ju helt låtetokigt att du ska betala 700 kronor för någonting som du egentligen inte behöver. Här vill jag bara med det här vackra berättelse förklara för er hur fungerar vår sjukvård idag. Alltså, är det så man tjänar pengar inom landstingen eller staten på de här samhällssvaga, en gammal människa som är 80 år gammal som inte, han har ju, först och främst har han ju dålig svenska kunskaper. Jag kan kommunicera väl med honom på mitt språk. Men det är ju ingenting som de ska skilja på att de inte förstått honom att han hade faktiskt problem med prostata och inte hade med ryggen. Det andra är det ju då att vad vill de egentligen av den här gamla människan?
Alltså de vill sätta honom antingen till, han är ju skuldfri, de vill alltid sätta honom till skulder. Eller låta honom hamna i den knippa där han blir vräkt från sin bostad, vet du. Visserligen är han ju utlänning som jag. Men det ska inte behöva gå på det sättet. Och jag är övertygad om att även svenskarna har ju råkat ut för samma sak. Men rätt av sagt, bör vi inte vara rädda om våra gamla i vårt samhälle. Det finns ju faktiskt allting som de säger fint att få hjälp. En 80-åring som sitter i en lägenhet. De gångerna jag besökte honom så han var ju alldeles ensam. Han satt i en lägenhet. Neddragna gardiner. Han har inte ens varit någonstans. Hade inte jag kommit och plockat in han i min bil och kört han runt omkring. Att han skulle handla sig lite billigt. Vilket han är i stort behöv. Så skulle han vara redan borta för länge sedan. Och mest tänker jag just på att idag är det Kristina Himmelhus dag och jag tänder ljus för min mamma. Och tycker det är bedrövligt att vi kör folket åt samma håll mot våra kyrkogårdar istället för att vi ska hjälpa de gamlingar att få sig ett drägligt liv faktiskt. Jag gör detta av den anledningen. Jag är väldigt mycket ute och rör mig. Jag har aldrig varit den typen av människa som engagerat mig så mycket som jag gör idag. Jag vill alla väl, verkligen. Oavsett vad är det för folk. Men jag märker att vi glider ifrån människor och är alldeles för egoistiska och tänker på oss själva. Vi glömmer ganska snabbt att vi har vänner som vi haft under lång tid. Och den dilemma suddas bort ganska snabbt. Inte minst för dem som har drägligt idag. Som kan handla det de vill undkomma sig och åka fin bil och feta löner och ha samtidigt ett drägligt hus att leva i. Jag själv råkar ut emellanåt för sådana här olyckligheter. Men livet som jag hade gått igenom och som jag hade ju hanterat så har lärt mig att hantera även framtidens dagar på bästa möjliga sätt för att inte hänga upp sig på de här människorna. För att de är inte värda min intelligens och min förnuft. Va? Jag har ju bara varit olyckligt behandlad under lång tid. Och det är därför att med de kunskaperna som jag har och den erfarenheten som jag har vill jag gärna ställa upp till en och annan människa att de ska gräva sig ut egna problem. Slutligen tackar jag er som har sett det här reportagen om den här mannen. Och hoppas att det kan vara en nytta till er andra. Så att ni ska dels inte vara olyckliga om ni råkar ut för samma sak. Och dels att ni ska ju själva kanske ta i de sakerna på det viset som jag råder denna mannen att göra. Jag tackar er alla som har tittat på denna korta video och önskar er allt väl. Regel.